ser du att det är en kvarnsten. Den är ganska rund och inte så naturlig form. Men det är inte jag, det där ett hål i mitten. Här är ett hål i mitten där de har, ja, har haft när de har jobbat med den. Och så ser du på sidorna här. Här ser du abborrarna. Här. Ja, här det finns en hål i den. Hål. Och så finns det här. Här fram ser man ännu tydligare där. Här är tydliga hål. Ja, man har jobbat med. Så man har jobbat på i en cirkel så där. Mm. Och så har man jobbat. Ja. Ja, och jobba. Och så har det varit fel. Ja. Är det där det är fel? Ja, här är antagligen det som där varit fel. Mm. För det blev allt för kort där. Kort alltså. Mm. Så då. Vad tror du han sa då? Får man säga det? Kanske inte. Censurera det. Ja, svär som en stenhuggare. Ja. Eller vad var det? Ja. Kan man säga det? Man kan väl säga så. Jag tror inte han var glad i alla fall. Nej. Han gav nästan färdigt ändå. Ja, vilket ja, och så hade för det fel där. Jättestort. Ja, här syns det av borren hans hela vägen. Ända, ja, ända hit och det har för det helt fel. Man märker ju att de här stenarna här, att man har... Ja, de är bearbetade. Ja. Och man har brutit mycket sten här på det här kompassberget. Det finns... Närpes var berömd för sina gråstenar, granit. Mm. Att det här... Bengtsgården i Skogsparken, har du tänkt den där spisen där. Det är ett stora granitblock. Mm. Och de stenarna var ofta brutna i det här i Böle. Okay, så Böle granit har blivit ett känt ja, märke. Det har man hört. Men det finns runt hela Nisby här så finns det andra ställen också man har brutit sten. Och det här är ett av sådant ställe. Så där. Finns det någon tidsbestämning för de här då? Jag vet inte. Det kan vara slutet på 1800, det kan ha varit början på 1900-talet också. Ja. Så myrorna bygger bo där inne i det här hålet. Ja. Fastligt ställe. Ja. Så det här. Så ganska länge in på 50-60-talet tror jag till och med. Böle granit höll på. Jag har nog någonstans i mina böcker där när de slutade. Men det var ganska sent. Ja. Vi har en stenlyft har vi i Skogsparken också som skulle vara roligt att lägga som en utställning också. Men för att lyfta sådana här? De hade ja, det var tre ben och så var det en vinsch och så lyfte de det med det. Men det var ett otroligt arbete att jobba med sten. Det var hårt och slitsamt och tungt. Jag kan tänka mig det. Mm. Flytta på en sån här så det är inte sådär inte sådär bara. Så det är inte undra på att den blev kvar här då. Ja, när det gick. Och inga vackra ord blev sagt över den stenen. Lite förbannad kan man säga. Kan man säga. Nu ska vi fara vidare. Ja. För annars blir vi snart våta av regn. Ja.